slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa måltid för kropp och själ. 4 väggar i tvärpanel. För din vårvärme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. Hyfsin, kaksin, 3 sauna. Vi ska vara vastu, ångra på sätt all stressia. Vastu gröler är vi som glöder 100 grader noja. Bara vara vastu, inte på så säkring bara i. Bara vastu, jo. Vi ska vara vastu, ångra på sätt all stressia. Vastu gröler är vi som glöder 100 grader noja. Bara vara vastu, inte på så säkring bara i. Helppo vapnu mei rongunu. Tik tik tak olen korkanu. 90 grader